Vid det här laget så har ni ju sett mina tigrar. Nej, det är nog inte tigrar, va? Leoparder, eller? Geoparder. I don't know what it is. Du har antagligen sett mina katter tillräckligt idag. För att jag har spelat in 5 eller 6 kalendervideor idag. Och de kommer ju här i dagarna. Det här är sist ut av dem. Så nu blir det ingen mer katter. Det här är Beautybox ifrån Lyko. Det är en... Jag har ingen aning om vad märket är ens. Utan den heter bara Beautybox. Och den här, jag ska inte läsa där uppe. För att då står det vad det är. Det står bara att det är Manufactured for L Basics Norway. Så jag vet inte om det säger det någonting. Men det här är bara Beautybox. Och det är en av de billigaste kalendrarna vi har stött på hittills. Så att jag hoppas att ni är taggade på den här kalendervideon. Låt mig börja med att introducera mig själv. Jag heter Margareta, jag driver en YouTube-kanal som gör skönhetscontent hela året runt. Men så här års öppnar jag massa adventskalendrar och den här är på tur. Den finns som sagt på Lyko. Under videor lämnar jag en reklamlänk. Det är en så kallad klickreklamlänk, vilket betyder att när ni klickar på den så får jag lite betalt istället för det vanliga sättet som brukar vara att när ni klickar på den och handlar så får jag lite. Utan här får ni klicka på så får jag några ören för varje person som klickar på länken. Nu börjar vi hoppa in i den här. Och nej, på 2 minuter sedan jag öppnade förra adventskalendern så har jag slarvat bort min pincett. Och det är inte jättebra. Jag tar den vanligt, spelar ingen roll. Låt oss dra igenom den här, hörni. Lucka nummer 1 i Beautybox adventskalender är åt fel håll. Åh. Det här har hänt förr. Jag kan inte ens komma ihåg vilken kalender det var. Det var L'Oreal, tror jag. Okej, undrar om alla är såna. Det är bara den här. Okej, nu blundar vi. Oj, något åkte ut. Någonting mer åkte ut. Jag tittar inte. Ska vi börja med att ta de här som åkte ut, eller? Ja. Bli inte arga nu. Det är 2 stycken. Och nej, det här kommer vara en sån här kalender, eller hur? Det här är en väldigt, väldigt billig kalender. De 2 som åkte ut, jag vet inte riktigt vilka luckor det är. Det kommer vi till här. Det är i alla fall en sån här som man sätter tårna emellan. Så att man kan göra... måla naglarna eller tånaglarna utan att man rör vid varandra liksom. Och sen är det en svart scrunchie, vilket i och för sig är nice. We all love scrunchies. Men i lucka nummer 1 som jag egentligen skulle öppna så är det en sån här bufferfil med alla olika steg så här att man ska fila ner naglarna, ta bort nagelbanden, bla bla bla. Det är väl okej. Jag antar att det här är en sån typ av kalender med mycket små grejer. Här låg scrunchie då, antar jag, i lucka nummer 2. Och i lucka nummer 3, vilken tur, vi avklarade 1, 2 och 3 på en gång. I lucka nummer 3 så låg då den här tågrejen. Jag tror att den här kalendern lämpar sig jättebra till någon som är lite yngre. Eller man vill köpa för att bryta upp och göra som små paket till folk. Lucka nummer 4 så har vi 2 stycken, nej det är inte ens 2, det är en liten tofs. En liten tofs. Jag tänker inte vara kvar här och låtsas som att jag oar och är, men jag vill visa er ändå. Ni är många som har frågat om den här faktiskt. Nej, det måste ha varit någonting mer som åkte ut. I see it. I lucka nummer 5. Åh gud, hur ska jag kunna? Så här, det är en liten hårklämma. Och det är en liten hårklämma med en liten kärna. Supergullig. Men jag vet inte riktigt vad jag ska göra med en. Bitch, you serious? Jag tittar för mycket på TikTok. Men gullig. Det känns, jag trodde att det här skulle vara mer av en sminkkalender, men tydligen så är det mer av en accessoarkalender. Jag gillar dock verkligen att det är på samma ställe. Lip balm strawberry. Men som sagt, jag tror att det här, jag kan säga direkt att jag gissar att den här kalendern är mer marknadsförd till små kids. Jordgubbsläppbalsam som luktar helt fantastiskt. Alltså verkligen helt fantastiskt. Och jag älskar läppbalsam. Så that's nice. Så som sagt, jag är inte chockad över att det är mycket till den lite yngre generationen. Lucka nummer 7. Det här är nog det snabbaste jag öppnat en kalender. Vi är på 4 minuter in och är redan på lucka nummer 7. Åh! Jag har en liten shower gel och det här är deras shower gel i ingen doft. Den är plomberad. Men jag tar bort plomberingen trots att jag inte rör någonting. Gud, jag vågar inte. Det händer ingenting när jag trycker, eller? Nej, jag vet inte fan. Shower gel i alla fall. Perfekt i... vad heter det? Gymmet tänkte jag säga. Men jag menar idrottsväskan och sånt. Till skolan eller aktiviteter och så. Nu ska vi se här då. Om vi får lite bättre tur. Det där var 7. Och här är nummer 8. Nej! Kolla! Oh my god!
Här är jag tydligen som en 5-åring eller kanske en 10-åring. Jag älskar sånt här, älskar såna här hårband. Den här var så himla fin. Om jag får på den på huvudet, jag ska inte testa den nu för att jag har inte satt mitt smink så mycket idag, så jag kommer bara sminka ner den om jag inte kan ha den. Men så himla gullig. Åh, oh, I love it. Nya har vi här borta på hörnet. Där har vi en beauty blender. En ganska hård men inte tvärhård liten svamp för att applicera sminket med. Och kom ihåg att blöta dem innan ni använder dem. 10 har vi en liten här borta på hörnet. Där har vi ett litet nagellack. Har ett litet sött typ, vad ska man säga, rosa aprikost nagellack. Cute. Nu ska vi se här, 11. Där har vi en till sån här liten, man kan ju tycka att vi kunde fått båda i en, men som sagt det är ju en ganska billig kalender, så why not? Det är alltså lucka nummer 11. Nu lägger jag den här ner, jag bara bråkar med den där dun. Lucka nummer 12, där har vi, det här har jag lärt mig, det här är badkonfetti. Och det lärde jag mig i en annan video som också finns på Lyko, de kalendrarna, det är typ badbombskalendrar. Där finns det sådana, och man lägger helt enkelt i lite i badet för att få skum. Så, that's nice, de luktar lite jordgubb. 13 har vi här bredvid. Och i 13 så har vi en body lotion. Och det står inte heller vilken färg det är, eller vilken doft det är eller något sånt, oj. Det kommer av lite med den här plomberingen. Mm, ganska fräsch citrusig doft. Jättebra tänker jag också som sagt när man inte är så gammal. 14. Där har jag en handkräm. Jag gissar att det också är i samma, eftersom de har samma logga och allting, så är det body lotion, handkräm och shower gel. Jättegulliga förpackningar, jättefina också. Och det står liksom på dem vad det är för någonting. I like it. 15. Där har vi ett litet nagellack. Och det är ett skimrigt nagellack med rosa glitter i sig. Den här skulle ju min systerdotter absolut dö för. Stor chans att jag lägger de här grejerna i min systerdotters små lådor. Hon har så små lådor för att inte hon ska gå in i mina stora skåp. Så när hon är här så är hon i de här lådorna. Och hon skulle dö för de här. Hon är 8. She would die for them. Så det här hamnar nog i hennes låda. Sen har vi en liten badbomb, eller jag antar att det är en badbomb. Åh, också det här söta, lite jordgubbiga. I like. Och sen är det 17. Där har vi en liten nagelfil, det vet ni att jag hatar. Den här är också böjd och sönder. Inte så fräscht, men ni vet att jag hatar att få nagelfilar. Men som sagt, väldigt billig kalender. Den är ursäktad. 18, nu går vi in i sista fasen här borta. Nej, det är inget här. Den kanske har åkt ner, var den är kanske har åkt ner. Det är ingenting på 18 i alla fall, den är tom. Lägg den ner, gud Margareta. 19. Nej, den här är också åt fel håll. Det är det som är problemet. Fan alltså, vet ni vad jag gör? Jag gör det bara. Jag gör så här och så visar jag er. Jag börjar uppifrån, i den som det var är det nail stickers med rosa, blått och en liten kanske katt. Så man kan klistra på naglarna. Ändå gullig. Sedan är det här en liten kabuki-borste. Som man kan använda för att applicera lite smink och sånt. Du vet sånt här bara. Ja, supermysig och fin. Sen har vi en hårtofs med små pom-poms på. Vi har ytterligare en liten hårklämma. Den här var också jättegullig. Kolla, ni ska få se hur den ser ut på mig. Super cute. I love that for us. En liten badbomb igen. Det luktar också jättegott, inte lika sött den här gången utan mer fräscht. Sen har vi ett lipbalm i äpple. Lipbalm äpple. Mm. Luktar också jättegott. Gud, nu ska vi se här. Och sen har vi i sista luckan shower gel igen. Och jag vet inte riktigt vad de doftar. Mm, sött och gott. Så det var den här lilla kalendern, alltså... I'm not angry about it. Jag trodde bara ett, jag stör mig som fan på att de här är felkonstruerade. Alltså det är väl det minsta man kan begära när man får en kalender, att man inte ska behöva öppna den och vända den. Så om ni köper den här i gåva till yngre syskon, barn etc,
vänd, kolla bara innehållet innan så att de slipper att behöva vända dem när de väl håller på att öppna dem som adventskalendrar. Mycket accessoarer, väldigt roliga, söta saker. Min 8-åriga systerdotter skulle dö för den här kalendern. Och då menar jag att hon skulle dö för den här. Hon skulle liksom, hon skulle hoppa framför ett tåg. Nej men du vet, alltså hon, she would love this. Så har ni en dotter eller son eller ett annat icke-binärt, whatever, så tror jag säkert att de skulle gilla den. Men det är definitivt för den lite yngre generationen skulle jag säga. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!